tillräckligt med vibranium för att tillverka tusentals superchockrobotar. Glöm stan, jag ska ta över världen! Vad gör du här? Okej, det där var skumt. Doc Ock! Lämna tillbaka vibraniumet! Det är för kraftfullt för att använda så där vårdslöst! Och det är inte ditt! För sent! Jag använder det redan för att göra mina superchockdobottar! Superchockdobottar! På dem! Håll i dig! Doc Ock hade rätt. De här superchockrobotarna är mycket starkare. Ja! Vibraniumet har gett dem mer kraft! Black Panther! Wow! Den stora Spidey och Black Panther besegrade av en handfull chockrobotar. Och jag har tillräckligt med vibranium för att göra så många fler! Ge mig fem! Jag måste komma ihåg att inte göra sådär. Superchockrobotar, håll de där hjältarna här medan jag drar tillbaka och gör fler av er! Jag tror att de här nya chockrobotarna är kraftfullare än vad hon inser! De elchockar allt de rör vid, till och med varandra! Vi kanske kan komma på ett sätt att få dem att elchocka Doc Ock! Alla på en gång! Redo, Spidey? Nu kör vi! Fort, Cal! Vi måste göra fler superchockrobotar! Jag kommer bli ostoppbar! Mina chockrobotar kommer elchocka alla som står i min väg! Rättelse! Huh? De kommer att elchocka alla som står i deras väg! Även dig! På dem, chockrobotar! Sakta i backarna! Okej, Black Panther! Nu! Kom och ta min chockrobotar! Din bot! På dem, inte mig! Min tur! Ni superchockrobotar måste allt komma med dem bättre än så om ni vill få tag i mig! Kom igen, chockrobotar! Lite självkontroll! Spidey! Dags att avsluta det här! Nej, se upp! Vilken underbar olyckshändelse! Glöm chockrobotarna! De behöver jag inte nu! Vibraniumet har gett mig all kraft jag behöver! Redo? Redo! Då kör vi! Inte bra! Vilken rejäl explosion! Prenumerera för att se fler videor och missa inte Disney Junior för att se alla dina favoritserier.